ryktas mycket om en flytt. Hur, vad säger du själv om ryktena? Jag tänker inte på det alls, utan nu, just nu ligger fokus på fredag och på Frankrike. Det andra, det får en andra läsa. Man tittar på landslaget, mycket ansvar på dig, offensivt. Ja, roligt. Jag har inga problem att ta ansvar så, utan det är kul. Men vi är ett kollektiv och vi ska göra det, och det gjorde vi sist mot Frankrike. Gjorde en bra insats, men vi förlorade tyvärr med 2-1, men vi har all chans att vinna. Din agent har ju flörtat lite med en flytten då, får man säga. Nu sa Ralf Rangnick här att det vore en julklappsönskan under sommaren att vilja. Okej, okay. Vad ska jag säga? I fotboll kan allting hända. Jag trivs bra där, men vi får se. Hur sugen hade du varit om det kommer någon av de här ännu större klubbarna, så att säga? Svårt att svara på. Just nu ligger inte fokus där alls, utan fokus ligger på Frankrike och matchen där, och allt annat tar vi sen. Vad är det som har gjort att det har gått så bra den här säsongen? Svårt att svara på. Jag har väl trott på mig själv och haft bra lagkamrater runt omkring mig, och samtidigt jobbat hårt. Och man vet att ingenting kommer gratis, och så har jag försökt att alltid tänka. Och ja, det har väl gått bra. Hade du kunnat tänkt den här utvecklingen när du valde Leipzig? Det var den här utvecklingen jag såg när vi valde Leipzig, och nu står vi här igen, och ja, det känns såklart jätteroligt. Just om man ser det utifrån, ni ska gå in i ett historiskt Champions League-spel för klubben och sådär. Det vore ju lite märkligt om klubben släppte iväg sin kanske bästa spelare då. Så kan man ju tycka, absolut. Det är ju vad de står för. Det är vad de säger, det får ju de stå för. Jag kan inte säga så mycket om det nu, utan jag fokuserar just nu på matchen mot Frankrike, och så får ta allt annat sen.